I över 200 år hade det rådit fred mellan folken i huset och de som bodde i berget och skogen. Nu hade gamla strider åter blossat upp och Jornil blev sänd till människorna för att infiltrera. Hon var arvtagerska till trolltronen. Han var bergsmanssonen och den som skulle ta över hyttan. Det han skulle bygga upp hade hon i uppdrag att förstöra. Kärleken ändrade allt. Jo! Min lilla dotter Elin har förlovat sig med bergsmanssonen Arne i dagarna. Två mäktiga familjer har förenats i bygden.